Känner du vad det luktar häst? Lennox och jag är ute och går. Vi är ute och går på den här grusvägen som jag har ridit så många gånger som tonåring under flera års tid. Så jag känner till varenda liten träd och varenda liten stubbe på den här vägen. Och vi är framme vid stallet där jag hängde under hela min uppväxt. Det ser så litet ut nu för tiden bara. Och jag har ingen aning om det finns några hästar kvar. Antagligen inte samma hästar eftersom vi pratar om en 20 år sedan nästan. Ser du några hästar, Lennox? Nej. Nej, de kanske är i hagen. Det luktar häst i alla fall. Det bådar gott. Ska vi kika? Vad betyder man prata i... Mamma? Ja? Kan man prata i den där kameran? Ja, man kan prata om man spelar in en video. Då kan man prata. Så kan man lyssna efteråt. Men du, ska vi gå hem och äta pannkaka och åka till mammas syster Lisa? Ska vi göra det? Sen ska vi åka hem till Stockholm ikväll. För jag ser inga hästar. Jag tror att de är där inne. Och jag vet inte om man kan gå in eller. Oj! Pang! Nämen! Fick du lite hästskit på dig, Lennox? Mm. Nej. Vet du vad? Det gör ingenting om man blir smutsig. Man kan bada. Bra, va? Jag ser inga hästar. Det luktar bara lite. Vad tråkigt. Ska vi gå hemåt då? Mm. Jag trodde att de skulle vara ute nu. På bete kanske. Va? Jag trodde att de skulle vara ute på bete. Men jag ser inga alls. Det här ridhuset har jag varit med och byggt. Med mina bara händer. Slitigt och dragit med massa saker. Det är 100 år sedan. Vad är det? Jag ser att de har ingen ridskoleverksamhet kvar här längre. Det var så himla länge sedan mamma var här och red. Mm. När hon var liten. Mm. När hon ramlade du då? Nej, jag ramlade aldrig på hästen. Men mamma tävlade precis här nere vid den här hagen. Mm. Ja, hopptävlingar. Med Golden, mammas häst. Mm. Hon hoppade jättehögt. Var den vit eller blå? Hästen var gul. Aha. Som kallas Isabellfärg. Det kallas för Isabellfärg, Lennox. Ja. Visst är det konstigt med en gul häst? Men mamma. Mm. Vad tänkte du säga? Mamma. Ja. Vad rider de där? Här kan man rida. Det kallas för paddock. Kan man rida runt här inne. Ja. Kan man träna kan man göra med hästarna. Det där kommer inte funka. Vi får rida tillbaka den där. Vet du vad, så där kommer hända en olycka. Sväng tillbaka hjulet rakt skulle jag föreslå. Oj, jag svängde så det av själv. Ja. Nu stänger vi av den här kameran. Mm. Mm. Hej då! Hej då! Mm. Yeah. Yeah.